Hur många är ni? Va? 16 stycken körmedlemmar i studion. Staffan Johansson på pianot. Ska ni köra igång eller? Ja, Va? det gör vi. Får vi höra lite? Ja. Alla har rätt att vara lite galna. Alla ska ha en chans att sjunga ut. Känner du dig på rätt humör kan du vara med i våran kör. Ingen behöver vara utanför. Men vi kan vara stressade och hårda. Dagarna tar ibland för tidigt slut. Tycker du tiden känns för trång stannar du bara upp någon gång. Väljer en lagom svängig sång och plötsligt blir det sjung, sjung. Sjunger allt tillsammans. Sjung, sjung, för dig och mig och oss. Tung-gung, när alla börjar att jamma. Sjung-gung, nu ska vi spränga loss. Folk ifrån alla håll kan alltid mötas. Alla kan alltid snacka med musik. Öppna din dörr om den är stängd. En och en blir till slut en mängd. Och blir sången mera sväng. Och plötsligt blir det sjung-gung. Vi sjunger allt tillsammans. Sjung-gung, för dig och mig och oss. Tung-gung, när alla börjar att jamma. Sjung-gung, ska vi spränga loss. Sjung-gung, för dig och mig och oss. Oho, vad bra, vad duktiga ni är.